Jag tror jag vet varför den här filmen heter Ballerina. Varför det? Jo, för att den fokuserar väldigt mycket på att förstöra mäns skrev. Ballerina är regisserad av Len Wiseman och i huvudrollen ser vi Ana de Armas. Eve söker hämnd för sin fars död. Ja, det är typ det. Du som har klickat på vår recension kanske har sett några John Wick-filmer innan. Men om vi pratar om den kvinnliga lönnmördaren. Det här är ju en arketyp som har funnits genom alla år. Det finns liksom serietidningar, böcker, gamla filmer, hur många som helst genom åren. Och det här är typ en liten glömd arketyp. Den har liksom dykt upp lite då och då, bland annat så dök Ana de Armas upp i James Bond, i No Time to Die, men inte i huvudrollen. Nej. Sista jag kan komma ihåg var Charlize Theron. Atomic Blonde hette den filmen. Ja, men Black Widow påminner lite om det här. Det var ju Ballerina också. Väldigt lik bakgrund. Men jag tror inte det är Black Widow som kom på den här bakgrunden. Det här är alltså in the universe of John Wick. Och när man kommer in i filmen så är estetiken exakt likadan. Det finns ingenting som tyder på att det här inte är John Wicks universum. Det är precis samma värld vi lever i. Den här noir, neon, mörka världen där lönnmördare verkar vara liksom vardagsmat. Alla är lönnmördare. Ja, alla. Det är en intressant värld, men nu är vi sällan utanför den. Ja. Nu är vi i den hela tiden. Alla är, som du säger, typ lönnmördare. Så att jag kunde bli nästan... Men om alla är det, varför ska jag då heja på någon eller någon annan? Varför så här... Alla är kopplade till det också. Ja. Alltså till och med så här oskyldiga är kopplade till dem på något sätt. Ja, precis. Jag funderade på, innan jag såg filmen, så här, såg jag någonsin alla John Wick? Jo, men jag såg ju de första 3 inför 4:e filmen som vi har recenserat också. Stämmer. Den 4:e filmen var jag inte speciellt betuttad i. Jag tyckte det blev lite tråkigt. Det finns scener här. Det kunde vara så här väldigt mycket action, hand-to-hand combat, pang, pang, pang. Same shit, same shit, same shit. Sen bara kommer någonting som bara, oj! Titta! Nej men kolla vad jag får. Titta! Och jag räknade faktiskt på det. Det är 3 gånger i den här filmen det dyker upp någonting som du beskriver. Det är bara, det här är någonting jag inte sett förut. Ja. Wow! Och det spelar ingen roll att det är tråkigt emellan. När det levereras såna här grejer. Det har gjorts 4 John Wick-filmer. Jag menar, har man inte gjort allt som går att göra i actionväg? Tydligen inte. Nej, de är lekfulla här och de är verkligen i John Wicks värld, men de vågar pröva nya saker. Anledningen till att jag tror att det har blivit väldigt mycket mindre av den här arketypen av en female assassin är för att folk är rätt trötta på tjejer då som inte väger mer än 25 kilo och klarar av allt. Här tyckte jag det var skönt att få se smärtan och hur mycket hon var tvungen att gå igenom innan hon då blev duktig på sitt jobb. Hon misslyckades, det gick fel, hon blev slagen, inputtade väggar, hon snubblade. Hon har också någonting i blicken som gör att, för det här är verkligen så här, början på hennes karriär, som gör henne så här, hon är inte helt säker. Nej. Ibland använder hon sin blick för att verka oskyldig gentemot män i den här filmen för att få henne att verka svagare än vad hon verkligen är. Men ibland känns det också som att hon så här, hon har fortfarande hjärtat kvar. Hon har inte dödat 300 personer för att komma till det där som där John Wick är. Just när du pratar om elefanten i rummet, att det är en kvinna som gör allt det här. Jag satt och tänkte på det medan vi kollade på filmen. Och det är så här, okej. Varför gillar jag den här typen av film? Varför gillar jag John Wick också? Det är ju för att båda de här karaktärerna egentligen i världen så finns det en massa människor som är mycket starkare än de här två. Både John Wick och Eve. De är ju underdogs på något sätt som de har skills som gör dem grymma. Och jag vill heja på en underdog. Alltså att du har oddsen emot dig men du lyckas ändå ta dig igenom dem. Så här, kom inte och säg till mig att Baba Yaga, John Wick, bara för att han är man så ska han plocka liksom 200 kilos snubbar. Det är liksom nej. Det är samma logik som en 25 kilos kvinna inte kan spöa en 100 kilos man. Det är exakt samma sak. I båda fallen så måste man låta fantasin släppa loss. Ja. Och acceptera att det här är den här världen. Ja. Och skills går över styrka. Någonting som också visar att det här verkligen är i John Wicks värld, det är Ana de Armas performance. Ja. Stundtals så är hon totalt värdelös. Ja. De måste nog göra det här med flit. Jag har sett henne i andra grejer och jag har aldrig reagerat på hennes acting. Nej. Jag har aldrig tänkt så här, wow vilken performer, men jag har heller aldrig tänkt
Usch. Nej, aldrig. Specifikt en scen när hon kommer in och jag bara så här, hennes leverans är så jävla dålig. Det måste vara att de gör en John Wick. De gör en Keanu Reeves. Jag tänkte ju också på dialogen såklart. Den är skräp. Efter jag hade sett hennes performance var det så här, jag hoppas inte hon säger så mycket mer. Och det är egentligen bra att Keanu Reeves inte gjorde det heller. Nej, för där kan man ju säga så här att har han varit dålig förr? Det här var som att de tog ner honom ännu mer. Eller liksom var han bakis. Var sämre. Keanu, var sämre. Jag ska ge annan kritik. Och det handlar om actionscenerna. Filmen heter Ballerina. Att hon har lärt sig dans. Men jag ser inte så mycket av det i hennes hand-to-hand fighting. Nej. Tyvärr. Och det var det jag trodde jag skulle få se. Piruetter i när de kickar folk i huvudet och sådana här saker. Hon är ju liksom en John Wick junior. Stryk. Får hon leverera stryk. Får massa sår och fortsätter kämpa på. Jag trodde hon skulle ha lite mer finessen. Ja, men det hade varit kul med tanke på vad filmen heter. Ja. Också. Och som jag nämnde i introt, det är väldigt mycket fokus på mäns skrev här. För hon får ju också instruktionen. Ja. Så här, men fight like a girl. Ja. Och det tycker jag också är lite uppfriskande. Vad är våran akilleshäl egentligen? Ja, men det är fucking pungen. Ja. Så absolut. Ballerina är inte helt fel ändå. Nej, men sen kan man tycka att det blir löjligt och allting. Och bara, ja, men det är löjligt. Ja. Och den vet att den är löjlig. Och det var det som jag inte riktigt kände förra gången. Jag tyckte den kändes mycket mer seriösare. Som när man var liten och hade liksom plastvapen. Hur cool man kände sig. Så jag vill vara Rambo. Här är det lite så här, de är lite glimten i ögat. Det är en annan regissör också. Och lite roligare generellt. Den är roligare. Ja, en specifik scen när de slåss med tallrikar som jag tyckte var riktigt bra. Ja. Det är många saker i den här filmen som jag inte har sett förut användas som vapen. John Wick gjorde ju det tidigare också förstås. Men här är det väldigt kreativt. Ja. Jag tycker det är jättekul att titta på. Ja. Nej, men jag kan ju bara säga så här. Den här filmen hade mig från den första piruetten. Och hade den mig inte då hade den mig från den första sparken. Och ni kommer veta exakt vad jag menar när ni går på bio och kollar på den här filmen. Från min sida så är det en rekommendation. Ja, rekommendation från mitt håll också. Det här kommer från en person som inte är speciellt fascinerad av John Wick-franchisen. Det jag gillade med John Wick-franchisen var Micke Nyqvist. Och till en viss utsträckning Bill Skarsgård i tredje filmen. Och till en viss utsträckning Peter Stormare i andra filmen. Det var ingen svenne med den här gången. Nej, men så rekommendation. Men samtidigt känner jag så här, måste inte springa och se den på bio. Du kan se den hemma också. Men, alltså, absolut en rekommendation. Kul film. Ja, verkligen. Det jag inte kan förstå, Sebbe, det är varför Ballerina-kakor inte gjorde en sponsordeal med den här filmen. För de hör ju ihop. Det är samma målgrupp. Så unga tjejer som ska bli lönnmördare i framtiden. Men då ska vi vänta på det till nästa film, så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade. Vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver.